Jaha, Birgit. Nu ska vi in till frågan. När är du född? 15/11/27. 1957 november. Ja. Det var inte illa. Föräldrar och din, hur heter den? Beda och Johannes Rosendahl. Då är du släkt med Ann Yngve till exempel. Ja, var bror min. Hade du med i syskon? Ja, med en syster som heter Gunvar som var född på 10. Oj. Och så jag var Ann Holger som var född på 30. Och så Ge. Och sen Yngve då som var född på 8. Ja, Ann Yngve han kom i hög. Har nörsas var hemmet i Tranström? Han var Långstrand dit. Jaha, ja. Och här lägg Milla och Tranström och Sävjevin. Ja, jag vet det. Ja. Ja. Ja, det är nu satersäkt. Ja, vi hade när han i Eiskogsfjället. Men det var nog, vi var där lördag med kuan som jag minns då när helgen. Och så hade vi i Nisatron och här lägg Öster med Bagbetsin. Ja. Men vi var inte där när helg med kuan i min tid inte, utan vi har kuan hem. Jaha, så du var eller i Saten en gång? Nej, tyvärr. Så fick jag eller, utan jag var hem och jobba. Men er hade jordbruk här? Ja, det hade vi. Och er försörjde på jordbruk i stort sett? Ja. Han var för lite skog och... Vad gjorde far den då? Han var och mätade då, men han var i skogen. Och så var löskar åt brorsin som bodde han här just, en som heter Olle. Ser du det? Ja, och han kajt han, med häst. Ja, det är häst också? Ja, med häst. Och då kallade han Olle om pappa han var med var löskar och så var han påmätad då samtidigt. Ja. Det här var liksom försörjningen av er? Och ja, det var i alla fall så kuan då. Kuan och så skogen? Ja. Hade det skog själv? Ja. Det var för lite men det var för inte så vidare. Nej. Och se jag ska ifråga dig, hur hade du för fritidsnöjen då? Dås. Vi åkte cykel från Långstrand till Limesforsen både lördags och söndagskväll för att få dåsa. Och hemma till fjuset. Jo, vi vet ju åkte cykel från Limesforsen till Torgus. Och här är ju ja, och jag, och jag åt en spark från Långstrand åt Torgus Folkets hus. Jag åt en spark, jag är fru och till Limesforsen, till Heibin. Jaha. Ja. Nej, jag måste ställa ut idag så att det var där. Är en speciell händelse du kom ihåg? Det är något speciellt? Vi var inte fundera. De militära kom ju. Ja, de militära kom. På 40-talet. Ja, men då minns jag att det var militärer så fullgården så jag gällde inte på slapp till fjuset då. Nej, jag förstår ju. Ja. Nej, jag var lika hejvig. Ja, jag var ju lika hejvig alltid. Och så hade de häster i Könlau och de då hästen, de vet ni som natten så det kan inte han sova och hör stomp. Och det var ett par tre golv då. Ja. Oj. Men så, ja, så var jag för kok, de hade för en kok grejer då i Långstrands skun. Jaha. Men jag var för inte länder så jag var så mitt i militärer då nu härligt. Du, Höken var lärare i den skun, Långstrands skun då du? Och Bompastina. Gick EFE och så var det Staffansen då sägst termin som gick i Långstrands skun. För då var det en ändring så då var det två och för så var det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så jag var det 2, 4, 6. Så jag gav bara 6 år i skun. Har gick du 6 år i skun? Sälen.
vansinne ofta då? Ja, var det sista. Det var lite olika lärare. Det var den som hette Millavskuren då, de tre, fyra, och hon hette Vendla Linder och var fru Puna trakten. Och så jag var det en som hette Bröms och en som hette Björne Mo, tror jag han hette. Och så jag var det sista termin i Dekke Vansune. Då fick vi en riktig lärare. Han ger Bröms. Kunde han vara från Isdalen, tror du? Ja, han var från Leksand. Ja, i ett optimistelse. Ja, han ville så gärna veda sig, men han fick inte den. Nej. Det var lärarval och grejer, det var mitt genom här att han... Han var en ölfest, han var Danielsson, hette han. Men han for då, till Farutrakten. Men du, fanns inte en lärare i Sälen som hette Erik? Ås-Erik, ja. Ja, men han gick i alla fall, det var senare. Ja, han kom ju hög. Ja, det vet du. Han var ju Trondons kar. Ja. Du håller det på jakt, nej. Nej. Men du har fäxt. Dålig. Dålig här? Ja. Vad far du när jävlar då? Men vad är det? Här i varenda söndag och varenda årsdag. Och nu pappa och Trond och bästa far Edvard, de var i Älvskogsfjäll. Nej, ni satt dem var de var. På har och jakt, och de fick sig mitt i har och så de la dem i en ring kring sattes du då. Ser du här? Ja. Det var inte dåligt. Nej, det var inte dåligt. Och då fanns det ju ingen frysbox då på en tid, utan det var till. Och de har ju börjat, minst för dem då har hon i packon i matbyen hem. Och så var Bompa Stina då och vill då ta, har du tagit sig då till ta bort krita. Ja, just. Ja, bästa. Ja. Pappa gällde hon med då. Ja, ja. När kan du till Lima? Jag kom ju åt, jag var jag i min ungdom. Jag var på Tetsema, jag var 70 år. Ett år, men då var det i fall hemat och mamma var inte nu bra. Och så jag kom ju, var ju denna Stenqvist och Husöl för honom, och här var på 42. Och så kom ju Hjort, var jag istället på 45. Ja. Då gifte du dig? Jag gifte mig då med Bertil. Ja. Ja, det är märkeligt. Ja. Ja, jag drömde om att jag skulle ha kommit till Torgås nu här. För det liksom var lite... Vi gjorde rätt nära Torgås. Jo, men... Men varför så jag bor då? Jo, det var... Jag vet, då jag hade Limamålet, då var jag för oense med Torgås. För den ser ju ful i Norge. Jag säger för du. Hemma då. Ful. Ful, ja. Jag säger väl Tronström då, ful. Ja, men ni ser skör i Tronström. Ja, jag säger väl skör. Men här ger den inte. Här är skör det, här ska du. Ja. Jo, jag vet att, här vet jag att Torius, den sa inte skör, men den sa ful. Jaha. Nej, och säger... Och de gjorde när då med mig, jag var hemsyster och var i Sjölima, för jag sa ful och de sa fugel. Nej, men det är lite lustigt de byggde målen, för att jag lärde ju på med limmål ett tag, och då så märkte jag att det finns en stena att i Tjetro. Sönn och Tjetro, jag säger Sändja. Ja, säger du här? Ja, jag säger det. Och Nora med sig dem säger ja. Säger ja. Och du säger säger. Ja. Och här kommer jag till sig. Ja, här ska du säkert se. Ja, jag vet inte mig en vits, men jag skulle fråga dig om, utan Monta, jag är då tillräckligt bra då? Här vet jag för. Jo, jag tycker att du har gjort det bra. Säger du här? Ja, jag säger det. Nej, jag är för... Det är lite knepigt. Inte kan ge limamål och inte kan ge trontonsmål riktigt, för mamma är min hosbråk svenska. Ser du här? En slags svenska sen var det så många år då i... Har varför då? Hon kom från Floda. Ser du här? Ja. Och hon var lärarinna egentligen, men då var han en kringbror henne, så här var
Men då kom det landsfiskaren i Transson, Axel Nordström. Då var han ense med och då, eller lärarinna då på häntin var så dålig betalt så då fick hon bättre betalt och hon dömde då. Och här viset kom hon till Transson. Du sa Nordström. Var en släkting till han som var landsfiskare i Lima? Nej, det var han inte, men han är ett Nordström han ja, också. Jag vet och jag vet att det har varit ihop bland många gånger ja. Där då Nordström. Ja. Jaha. Ja, men då till Sefel och Lös, vi har gjort det riktigt bra i. Ja. Nej, jag var för ingår. Nej, du ser, du var så rädd. Ja, jag underta han i fridens namn. Jag ska den här ska nej, vara. Men... Vi ska ju fresta kontakt. Kommer det folk som talar om att lära ferie va? Ja. Och att du händer till ferie från Transtron, det är inte mitt. Det är viktigt. Ja, var det en bonus är att jag är från Transtron. Ja, heter det jag. Ja. Nej, men det var jättebra. Ja. Då Erik, vem till vi? Kremto. Kremto. Kremto.